Du har öppnat mina ögon. Nu så kan jag se i din underbara kärlek. Ser jag vem jag är. Hej, jag heter Björn och jag vill hälsa dig välkommen till Kungsbacka här i höst. Jag tycker du ska komma om du tycker om att se Gud live. Och se Gud göra häftiga grejer. Så kom så ska du bli imponerad av vad Gud kan göra. Vi ses. Jag är älskad av den högsta. Och du är älskad av den högsta. Ja, du är älskad.